Tvillingarna fick en riktigt bra start. Försök vinna. Bornholm. Rätt igen och där stannade vi klockan. Ni tog er direkt upp till fjärde nivån. Men frågan för guldcontainern blev för svår. Det känns scary att chansa på den här. Ni stannar. Nu väntar en öppning på nivå 4. Här är vinst! I omgång 2 fick hon kämpa ordentligt. Ska vi testa på det? Ja. Fel Halmstad. Fel Norge. Fel Midsommar måste jag ha. Ni stannar. Mm. Till slut tog de sig upp till nivå 1. Där var det. I omgång 3 tog de nya tag. Världens högsta byggnad. Spinnmaskin. Ja, kör på den. Yes. Och tog sig upp till nivå 3. Vem öppnar? Brorsan. Ska jag öppna? Ja, gör det. Kom igen, Saki. Nu kör vi. Här har vi en bom igen. Nej! Trots de två avslutande bommarna vann Saki Bosadid priser värda 240 000 kronor. Nu återstår att se om de kan vinna fler priser i pyramiden. Mat, leksaker, kläder och förstås guldcontainern.